Blue Energy. Välkommen till Grunderna i effektiv energianvändning av Solar. Grunderna i effektiv energianvändning, del 2 av 4. För att hjälpa kunden att välja rätt lösning måste du göra en energikontroll. Kontrollen ger dig en startpunkt när du mäter besparingar. Om du inte kan mäta energibesparingen finns den inte i kundens ögon. Du kan göra tre typer av energikontroller. Nivå 1 kallas riktmärkning. Nivå 1. I den här analysen jämförs energianvändningen med liknande byggnader. Riktmärkningen avgör om det behövs ytterligare analys. Nivå 2 kallas genomgångskontroll. Nivå 2. I genomgången gör du en analys för att hitta både enkla, billiga förbättringar och mer avancerade lösningar. Inspektionen baseras på visuell inspektion, studier av installerad utrustning och driftsdata. Den tredje nivån baseras på resultaten från genomgången. Den kallas detaljkontroll. Nivå 3. Den här energikontrollen är en undersökning som ger en heltäckande analys av installationen, en mer detaljerad analys av anläggningen och en uppspaltning av energiförbrukningen. Detta kan innebära mätningar på plats och datorbaserade simuleringar. Du och kunden måste utvärdera vilken nivå analysen ska hålla, beroende bland annat på potentiell besparing, byggnadstyp, kundens behov, dina kunskaper, din utrustning och eventuell certifiering. Energikontrollen är en startpunkt som du använder för att uppskatta hur mycket kunden sparar med dina lösningar. Det tar dig också till nästa steg, att välja rätt lösning. I nästa avsnitt berättar vi mer om hur det fungerar. Tack för att du tittar på vår video om grunderna i effektiv energianvändning. Håll ögonen öppna för fler tips om affärsmöjligheter eller läs mer på www.solar.se/blueenergy.